Hej och välkomna till Överby produktionskök. Jag heter Mimmi. Och jag är Annika. Och idag tänker vi att ni ska få följa med oss när vi lagar maten. Från början tills den serveras. Just idag ska vi tillaga en ost- och broccolisås. Nu står jag vid ostsåsen. Den ser jättehärlig och krämig ut. Och väntar på att broccolin ska tillsättas. Det vi precis har sett, det är när Antida lagar maten klar. Hon har provsmakat den och sen börjar hon ösa upp den i de här bläcken som ni såg. Sedan förvarar hon dem, eller placerar dem i kylblasten här bakom. Den kommer kyla ner maten på 90 minuter, ska den ner till under 3 grader. Det här gör att den kommer bevaras, smaken, konsistensen, texturen och framförallt färgen. Så när den kommer serveras kommer den se ut precis lika god som den gör nu. Nu har den kommit ner i sina tre grader. Här inne är det kallt. Och från och med nu så kommer det vara kallt hela vägen fram till nästa kök. Och det är viktigt att just den här kylkedjan inte bryts. Vi har nu kommit till utlastningen som är sista stoppet innan vidare transport till nästa kök. För att inte bryta kylkedjan så kopplar vi även in skåpen här. Nu har ost- och broccolisåsen kommit till Sjuntorpsskolan, som är ett av alla våra kök. Den ska nu fortsätta tillagas av Eva. Det blir ett helt annat flöde i arbetet. Nu lägger vi upp våran dag alldeles själv så att vi kan ju göra maten precis så att den är färdig när vi ska köra ut den. Och man lägger upp sitt arbete så det fungerar jättebra gör det. Maten är mycket godare, den är mycket varmare och ju varmare maten är ju mer smaker och så behåller ju, och lukt behåller maten liksom. Så den är ju, eleverna och lärarna tycker den är jättegod. Den fungerar jättebra, alltså, som jag kan ju lägga upp min dag på ett helt annat sätt. När vi får maten så kan man ju liksom ta hand om den och liksom göra den när man vill. Ja, det är mycket roligare. Det är mycket, mycket roligare, är det. Alltså, man känner sig mer delaktig i själva arbetet också. På ett helt annat sätt, tycker jag. Imorgon när det kommer fisk till exempel, så får vi ju fisk i lådor. Och då tar vi ju alltid några lådor och slänger ner i frysen precis när det kommer. Och så, vad heter det, behöver vi inte kanske värma upp dem, utan då har vi... Så man kan styra det så. Sen när vi öppnade ugnen så fick vi också känna den fantastiska doften nylagat. Mm. Men stort tack Eva för att vi fick följa med här på Sjuntorpsskolan. Ja, tack själv. Det är jättekul. Alltså. Det är en helt annan upplevelse när man får göra maten på detta viset.